Sen spelar ju i elitserien med Västerås SK och här i Allsvenskan med Tillberga. Max Mårtensson, mittfältsmotor som kom till Tillberga från just VSK. En annan nyckelspelare som driver på väldigt mycket i gästernas spel. Och nu är vi snart dags att dra igång den här matchen här på konstisbanan i Åby. Där är matchen igång. Tillberga satt igång spelet. Kan han ta sig runt? Han gör det, får in bollen i mitten också. Då kommer mål. Det är 1-0 för Åby Tjureda som tar ledningen mot Tillberga. 1-0. Hinner inte riktigt uppfatta vem det är som styr in den här bollen framför mål. Men som ni ser på reprisbilden här, Johan Gunnarsson tar sig runt på ett bra sätt. Får in bollen i mitten. Över Filip Ringe som håller sig framme. I matchens åttonde minut på Åby-ledningen med 1-0. Målskytt var nummer 17, Filip Ringe. Filip Ringe, precis. Hans sjätte mål den här säsongen då. Och framspelad av Johan Gunnarsson. Gunnarsson som också är en pålitlig poängspelare. Gjorde 19 poäng på 22 matcher i fjol och har i och med det här assistpoängen nu då. Inlett med 2 plus 2. För olämpligt uppträdande i samband med matchstraffet. Och han har då, ska vi se, ungefär 5 minuter kvar av sin utvisning kanske sen i Tillberga. I alla fall 10 man på banan. Men det är klart att det inte är optimalt för gästerna att spela av den här matchen med en man mindre när man dessutom måste jaga kapp ett underläge. 1-0 för Åby alltså på resultattavlan när Filip Bringe står vid bollen vid mittcirkeln och ska spela igång den här matchen igen. Där är den andra halvleken igång. Åby Tjureda i förarsätet, 1-0. Se om hemmalaget kan tappa bollen direkt här. Gör Tillberga det i sin tur också. Linus Björklund som inte riktigt får ordning på det. Skott långt, långt ute. Och hörnor i det här läget är ju också någonting som inte är helt enkelt att försvara sig mot när man är 3 man mindre. Muren på linjen blir väldigt tunn och ruset lika så. Så det finns mycket yta för Åby Tjuredas skyttar att sikta in sig på. Det blir Lucell som gör det. Och då är det mål. Åby Tjureda utökar sin ledning fram till 2-0.
Andreas Lussell drar till och då utnyttjar man då det här numerära överläget som Tillberga bjuder. Åby tjuv reda på det får man verkligen säga med tanke på vilka utvisningar som man har drabbats av två gånger om. Spelare för mycket på banan. Här ser vi igen hur det går till. Andreas Lussell drar in den här hörnan. Och då har vi alltså 2-0 till Åby Tjureda som fortsätter att trampa på här. Ser ju sin möjlighet att gå fram ytterligare medan Tillberga går på knäna. Martin Flodström som försöker driva upp. Åby Tjureda kan enkelt avvärja det. Max Mårtensson i sin tur uppvaktas av Einarsson på mitten. Mårtensson kommer upp med bollen. Han spelar den vidare till Joel Engström. Små ytor, försöker dribbla förbi Lussell. Lyckas inte med det. Åby Tjureda vinner boll. Ulf Einarsson försöker hitta in en stickare till Filip Bringe. Tillberga försvaret tar hand om den bollen istället och kan skicka undan. Erik Kiros letar efter en alternativ. Det blir till Ulf Einarsson som tar sig förbi en, två till Berggubbar. En fin framspel till Pontus Nordström som har läge att sätta sitt första allsvenska mål för säsongen. Det gör inte. Kevin Sterner räddar andra läget och då är det straff för Åby Tjureda. Ja, det går inte Tillbergas väg just nu i den här matchen, det kan man definitivt påstå. Filip Bringe, skyttekungen, är det som lägger bollen till rätta vid straffpunkten. Kan skicka sitt Åby upp till en tremålsledning i den här matchen genom att skicka in sitt andra för dagen i sådana fall. Bringe skjuter mål, 3-0 Åby. Och matchklockan är på väg upp mot 62 minuter, så det är fortfarande lång tid kvar av den här matchen, men det känns som att Åby Tjureda håller på att punktera den här tillställningen nu med tanke på matchutvecklingen i slutet på första med grovt matchstraff och utvisningar på utvisning på utvisning är inledningen av den andra. Andreas Lussell med bollen här på mitten. Trampar upp, spelar ut mot vänster. Åby Tjureda kommer runt där, det kan man, och så vidare in mot Pontus Nordström centralt framför mål. Och han kan enkelt och effektivt styra in den här bollen fram till 4-0. Och om vi tyckte att det var luktade punkterat innan så kommer vi ju allt närmare det scenariot nu. Och vi tar en titt på det här målet en gång till. Åby Tjureda trampar runt på kanten, hittar inte Pontus Nordström som hinner först på den bollen och styr in den i mål bakom en chanslös Kevin Sterner. Pontus Nordström som vi pratat om här tidigare i sändningen som har öst in mål i juniorlagen i Vetlanda. Nu gör han sitt första allsvenska mål för säsongen för Åby Tjureda mot Tillberga när han sätter 4-0. Pontus Nordström, ja, där finns det ytor att gå på för Åby Tjureda och då är det 5-0 genom Viktor Johansson. Och nu börjar det rinna iväg lite för Åby Tjureda mot ett allt mer uppgivet Tillberga skulle jag tro. Där ser ni målet igen.
Ja, vi Pontus Nordström med en fin passning. Viktor Johansson helt ren med målvakten. Lyfter den högt och kyligt bakom Sterner. Och med 20 minuter kvar att spela av den här matchen så kan vi väl konstatera att det här känns avgjort. Tillberga, han ska väldigt, väldigt mycket till om Tillberga ska orka. Skott utifrån, det är ett bra sådant. En fin räddning från Birgersson. Victor Birgersson också spelat förtroendeingivande i den här matchen och svarat för några fina parader på hörnor bland annat. Och nu även den här. Håller in mot Martin Flodström och då är det faktiskt reducerat till 5-1 när Tillberga till slut förvaltar en hörna i den här matchen. Man har haft några stycken och då är det Martin Flodström som drar in den. Där drar Flodström till ett lågt skott som går in under Birgersson. Inte hinner trycka ner benskyddet i isen riktigt för att parera det där. Ja, bra avslut från Flodström och 5-1 har vi på tavlan. 10 minuter kvar av ordinarie matchtid, men kom ihåg som sagt, många tilläggsminuter, hela 7,5 stycken ska vi spela också innan det här blåses av så småningom. Kommer Robert Tjureda. Niklas Gifting transporterar upp bollen centralt till banan. Många gula runt omkring sig fortsätter att trampa på. Hittar han några ytor? Ja, så nära att han lyckas ta sig emellan där med Johan Gunnarsson. Han rutinerar att kliva in och bryta. Viktor Johansson med bollen ute till höger. Drar sig ner mot kortlinjen. Ända att hans lag helt enkelt drar på sig 2 stycken 10 minuter för många spelare på banan så tätt in på varandra i ett läge där man redan dessutom alltså är man mindre efter ett matchstraff. Och sen ska vi såklart också få en OB20-reda spelare i sin syn på den här matchen som man alltså kommer att vinna även om Tillberga så när kommer fram till ett läge där genom Linus Björklund. Andreas Lysell. Där är då matchen slut. Åby Tjureda vinner den här tillställningen med 5-1. Och man gör det efter ett ryck i andra halvlek när Tillberga går på knäna. Man är en period där bara 6 spelare på banan efter matchstraff och onödiga utvisningar för många spelare på banan. Så